kan vrida väskan lite grann. Och andra hållet. Ja, för att få allt. Alltså åt det här hållet? Ja. Det kanske blir skarpare. Så? Och lite mycket kanske. Och lite sida på den. Lite till. Nej, andra hållet, andra hållet. Där är snyggt. Där är bra. Där är bra. Vi kan ju ta den här. Så. Stitch. Stitch. Ja, bra. Eller så får jag göra... Ja, jag menar sist lite. Ta en sista när du vrider väskan då. Duktig du är, Stitch. Ska han hit du? Backa ner åt där. Lite mot dig också. Du kan faktiskt gå åt det hållet också. Åka den iväg. Det är fint.